Sy en supersnygg sixpence pörskeps. Så här ser den ut när den är klar. Det här är mitt mönster och du hittar det på kristinasytips.com. Jag lägger ut delarna trådrakt. Och vi ska ha 6 stycken av den här. Men det räcker att vi ritar första gången. Nu ligger detta på dubbeltyg. Så nu när jag mäter 1 cm runt om så behöver jag inte göra det på alla delarna. Jag har valt ett tyg i 100% ull för det här ska bli min vintermössa och den ska vara varm och skön. Sådär. Då är det bara att klippa ut den. Sådär, det är ganska noga för att här är väldigt många delar så gör man den lite för stor så kommer den bli jätteför stor eftersom det läggs till på så många delar. Och gör man den lite för liten så blir den jätteliten. Nu lägger jag nästa del längst bort här för jag kan lägga den andra och saxa in den i mitten för jag har ingen ledd på tyget. Och nu kan jag alltså klippa med exakt samma sömsmån som förra gången. Och då är det viktigt att man inte klipper en bit utanför utan man klipper precis lika stor som den andra var. Så, och då kan jag vända denna på det här hållet. Har tyget lite lugg så kan man inte saxa dem så här, då måste man göra dem precis bredvid varandra. Sen ska jag ha en liten skärm och jag viker tyget igen och nålar fast skärmen och den ska ligga absolut rakt mot viktkant här. Det står på mönstret dessutom. Och det är samma sak här, 1 cm sömsmån. Här och ja, jag klipper precis 1 cm. Och det är ju frivilligt här om man ritar eller inte. Jag syr mycket och har nästan 1 cm i ögat. Men det är en vanlig sak. Och jag klipper en skärm till. Jag lägger den lika rakt mot viktkant. Och klipper ut den precis lika stor. Sådär, och det gör ingenting att det inte är yttersta spetsen med. Jag kan nästan klippa av den sådär. Men jag behöver också en nederkant. Och nu saknar jag en bit här för den är inte tillräckligt lång. Till mig ska den vara 62 cm lång. Och så lång är inte den här kanten. Så jag har faktiskt tänkt att jag ska skarva den. Jag ska ha den 4 cm bred. Det finns inte en mönsterdel till det här utan det här mäter man upp direkt på tyget. Jag rättar till att det ligger rakt. Och den här remsan där som är lite för kort. Och då gör jag en till. Och de ska alltså skarva ihop. Då kommer jag lägga så här dubbelt. Det blir jättebra. Det kommer knappt att synas. Det här är mitt fodertyg. Det är ett bomullstyg, så kallat quilttyg, men jag tycker det är lite kul och kan vara lite roligt i min mössa. Vill man kan man naturligtvis använda vanligt fodertyg, men eftersom jag tycker att det gärna blir lite statiskt så väljer jag att använda ett bomullstyg istället. Här visar jag hur man kan skära ut delarna istället. Det funkar bra när det är så små delar. Jag tycker det funkar bättre i bomullstyget än i ull när det är såna här rundade delar.
Där hade jag tygit fyrdubbelt. Och nu behöver jag två delar till för jag ska ha sex delar. Se till att ingenting ligger under och sen skär vi de sista två också. Och det är samma sak här, de ska vara exakt i storleken. Och här har jag skurit en likadan remsa, 4 cm bred och minst 62 cm lång. I den mindre storleken så ska den bara vara 60 cm lång. Så. Då tar jag fram mina kantremsor i ull och de skulle jag skarva, så det gör jag nu. Sätter alltid två nålar. 1 cm sömsmån och sydde jag lite stickningar här så blir det fint. Det första vi ska göra det är att vi ska sy ihop de här kildelarna. Vi nålar dem räta mot räta, kant till kant. Och först nålar vi ihop två uppsättningar och låter två delar ligga icke ihopsydda. Nu gör jag likadant med den och likadant med fodret. Och låter alltså två delar ligga kvar. Vi återkommer till dem alldeles strax. Så, nu har jag sytt ihop två delar. Nu tar den sista tredje delen och nålar fast den. Jag gör precis likadant fodret som i ulldelen. Och det är för att då kan jag sy ihop den sista delen väldigt snyggt. Det är mycket lättare än att man har tre delar som är 2 och 2. Sådär. Här har jag också sytt ihop och nu pressar jag isär sömsmånen här så. Och sen ser jag en stickning på var sida om sömmarna. Och då ser det ut så här. Kolla så snyggt det blir. Och här ser jag då också fast den tredje delen. Och ser stickningar på samma sätt. Och då har jag två delar som ser ut så här. Och lägger ihop dem så att spetsarna möts precis uppe på hjässan. Och börjar sätta första nålen där. Och sen nålar jag ner på båda håll. Sen syr jag denna med 1 cm sömsmån här också. Pressar isär sömsmånarna. Och syr en stickning på var sida. Sådär. Det här blir jättebra. Och samma gör jag med foderdelarna. Men de gör ingen stickning på. Mm. Sådär, nu har jag sytt ihop. Och då stoppar jag i foderdelen inuti. Och lägger söm mot söm precis. Och nålar fast. Det är viktigt här att de här delarna ligger precis kant till kant för det är mycket lättare när vi ska sätta fast bandet som ska vara runt om sen. Det är så gott när man kommer hela varvet runt och man ser så här att det passar precis. Så där. Där har vi kullen på mössan. Det blir jättebra. Nu tar jag fram skärmen. Och då vill jag ha lite flisselin i den. Och nu har jag en bit sån här hemsk flisselin som man nästan bara har till hobby. Som man inte har till klädsömnad. Men eftersom jag vill ha skärmen lite styvare så använder jag denna lilla biten. Jag hade inte så mycket av den här så att jag får trilskas lite så jag får ut delarna.
Du behöver inte ha fliselin ute i sömsmånen, så därför kan man skära den precis efter mönstret. Och det gör ingenting att inte tappen där längst ut eller spetsen för fliselin. Det kommer inte ha någon betydelse. Sådär. Då pressar vi fast dem på baksidan på våra framdelar. Då blir det så här. Och nu lägger vi dem räta mot räta och syr fast runt om hela ytterkanten. Inte innerkanten nu, bara ytterkanten. Sådär. För att kunna vända ut den här så måste man antingen V-jacka runt om eller klippa ner sömsmånen. Och jag väljer det sistnämnda. Jag lämnar kvar ungefär 2 mm. Och då går det att vända ut utan att det blir hackigt i kanten. Sådär. Och det är inget slitage på den sömmen, så det gör ingenting att det är väldigt liten sömsmån. Peta ut ordentligt sömmen här och pressa den sen ordentligt. Är den inte riktigt jämn här i kanten, ja, då bara jämna till den lite. Se till att vänster och höger sida är lika. Och en liten stickning ute i kanten är snyggt. Då var den klar. Då tar vi fram bandet som ska gå runt huvudet. Och det står här precis hur långt det ska vara på mönstret. Och då ska min vara 62 cm, för jag gör den i large. Det blir dit. Klipper vi där. Och jag har alltså gjort det här foderbandet lika brett. Jag har valt att sätta det här tyget på insidan därför att ullen inte är så mysig att ha i pannan. Så jag vill ha bomullen mot pannan istället. Nu syr jag ihop räta mot räta. Både foderdelen och tygdelen. Här ser ni mina skarvar och det gör ju inte någonting. Och jag satte en liten Kristinas design mitt bak också. Det kan bli lite fräckt. Jag gör markering för mitt fram, både upp och nere. Och det gör jag även på foderdelen. Klipp nu inte för stort, det ska bara vara en millimeter eller två. Och likadant på framdelen. Nu viker jag in knappt en centimeter längs ena kanten på foderdelen. Och det stryker jag till med stryken. Då kommer det bli lättare att sy sista sömmen till slut. Då ska vi se, här har vi mitt fram. Och det ska vara i nederkanten på bandet. Mitt fram och nederkanten på foderdelen. Och nålar ihop de här. Då förbereder vi, kan vi säga, hela skärmbiten. Och det här bandet som går runt om ner till på mössan. Innan vi ser fast den på mössan. Här ska mitt bak komma mot mitt bak. Och sen syr vi ihop detta med en centimeter sömsmån. Och det har jag gjort här. Se till att den här hörnan på skärmen inte släpper. Då får man sprätta lite. Nu ska jag sy en liten stödstickning här. Och det är för att inte fodret ska kunna glida ut. Utan det är yttertyget som ska råda hela tiden. Och då blir det riktigt snyggt så här. Så, nu är vi snart klara. Jag sätter mitt bak mot en söm på ovandelen. Och nu ska bandet sträckas lite så att mössan är lite för stor. Det ska bågna lite grann.
Mycket nålning här nu. Mitt fram ska stämma mot mitt fram. Och det ska vara en söm precis mitt fram också. Så där drar vi hela vägen runt snart. Sen sätta en nål till mellan varje nål. För nu hade jag ju bara satt precis vid sömmarna. Sen syr jag med en centimeter söm som är runt om. Sådär. Och nu kollar jag så det inte har blivit något väck någonstans. Så det inte sitter någon tråd eller så. Ja, det ser fint ut. Det är inget väck någonstans. Är det det tycker jag man ska ta upp lite. Och se om. För det kommer att synas. Nu går vi in på insidan. Och där har vi förvikt kanten. Här. Och den ska då vikas över och möta upp sömmen som redan finns här. Får man peta in lite, det gör mycket av slutresultatet om man är noga här. Kör vi lite snabbt på filmen här med hela min nålning. Man kan sy den här sömmen och fästa fast här på maskin om man vill. Men då kommer den att synas rätt så fult på framsidan. Så därför har jag tänkt att jag ska sy den för hand. Och det är inte så svårt och det är inte så långt att gå fort. Och jag visar här vad jag gör. Jag tar en bit tråd. Viker tråden runt nålen innan jag trär så går det snabbt att trä nålen. Gör en liten knut i slutet på tråden. Den knuten gömmer jag så att den inte syns inuti. Så där pötar in den lite med nålen. Sen sätter jag ett litet stygn i själva mössdelen och sen går nålen ut i bandkanten. Titta noga hur jag gör här. Det är snabbt och enkelt och varje stygn blir kanske 7-8 mm långt. Så det går fort runt. Och sen är mössan klar. Det var inte mer än så. För när vi har sytt runt om här så bara fästa med några extra stygn om man på varandra. Och sen är alltså mössan klar. Och då ser den ut så här när du vänder ut rätan. Lycka till!